Nu är vi 6 personer som ska sköta en hel farm, städa ett helt hus, laga mat. Och samtidigt ska vi vara glada. Nu är den där jävla geten här igen. Kommer säkert skita på trappen som jag städat. Jag var irriterad på allt och alla. Och så hade jag så jävla mycket att göra. Så när jag försöker säga då att Jerry måste hjälpa mig så att jag hamnar i fas med det här och det här. För att det måste vara time på allting. Jo men vi måste göra pallsmeten först för att jag ska stå en timme. Måste ni ha 2 på det? Jag ser ju att när lunchen dröjer för länge då slutar hela laget att jobba. Så enkelt är det. Jag har koll på grejerna. Ja, det är bara att pallten kan ju ta 2 timmar att göra. Så att ibland är jag inne och petar lite grann i prioriteringen i köket. Nej, palten ska stå. Och sen är den färdig. Ja, jag bara tänker på lunchen. Niklas fattade inte riktigt det, ifrågasatte varför. Och då flippade jag och sa det, nej, fuck it. Idag var det ingen bra dag att diskutera med Maria överhuvudtaget. Och så blev jag sån, prata inte med mig, rör mig inte. Fattar du inte, så tar vi det sen. Lever på steg, fisk, lunch.